We had an imaginary view of Sweden, really, that was this paradise, you know, social democratic welfare state that really worked, where everybody was very happy. The girls were all very beautiful. Sweden was an ideal in our mind, and to read the books was an eye-opener. You know, the political description was fascinating because it showed the reality of Sweden rather than the image. In a very direct way, especially my first novel was written totally in the shadow of these books. I really copied the tone. They actually invented a whole new genre. I had to have read those books to do what I do now. They made it modern and more towards something urban and political. And that was a big influence on me. This was the beginning of a whole brand new thing. Hösten 2015 fyller Maj Sjöwall 80 år. Från 1965 till 1975 skrev hon och hennes partner Per Wahlöö 10 kriminalromaner som inte bara kom att lägga grunden till den stora svenska deckarboomen många år senare utan också skulle påverka många av de största internationella deckarförfattarna i vår tid. Jag tror inte någon som har ägnat sig åt att skriva om brott som spegelbilder av ett samhälle kan komma förbi Sjöwall och Wahlöös böcker eller Martin Beck. De 10 böckerna av Martin Beck och hans team nådde internationella framgångar som bara Astrid Lindgren hade kommit i närheten av tidigare. Böckerna gavs ut på över 40 språk och såldes i miljontals kopior världen över. De har också filmatiserats flera gånger genom åren. Fotavtryck, kanske fingeravtryck. Ingen har hört något, ingen har sett något. Ja, det är kommissarie Beck. Vi träffades tidigare i förmiddags. Jo, naturligtvis läget ännu skarpare. Jag trivs att bo i en etta. Ibland längtar jag efter ett sovrum, för det har jag faktiskt aldrig haft i hela mitt liv. Ett eget sovrum. När vi börjar vår berättelse bor Maj på Södermalm i Stockholm. Det är idag ett halvt sekel sedan den första boken kom ut hösten 1965. Men berättelsen om hur böckerna kom till tar sin början ytterligare 30 år tillbaka i tiden. Maj Sjöwall föds i Stockholm den 25 september 1935. Sverige har tagit sig igenom hungersnöd, stor arbetslöshet och finanskris. Per Albin Hansson är statsminister och bygger sitt folkhem. Om samma rätt för alla till samhällelig omvårdnad. Maj växer upp i stadsdelen Klara, Stockholms hjärta. Här myllrar det av butiker, tidningstryckerier, hantverkare och småindustrier. Jag bodde i en stadsdel som är svår att beskriva om man jämför den med dagens city. Det fanns fantastiska hus med vackra fasader, stora lägenheter mot gatan för rikt folk. Och så gårdar med gårdshus för fattigt folk. Så det var ju en smältdegel kan man säga. Och poeter och målare och sådär som kom från det övriga Sverige. Det var många kända konstnärer som hade sina ateljéer i Klara. Pappan är hotelldirektör på Hotell Gillet, där familjen också bor. Växer man upp, som jag gjorde på ett hotell, med festvåning och teater och restaurang och allt det där, och ser personalen. Och högst upp i direktören och nästan jämsides med honom i köksmästaren. Och sen kommer de så här i lager på lager. Och längst ner sitter potatisskalarna. Ett litet kakelklätt säg, en cell, alltså utan fönster. Och skalade potatis för hand.
Och där uppe satt min pappa på ett kontor i väst och kostym och bestämde över alltihop. Och jag befann mig helst hos potatisskalarna. Man blev bara helt automatiskt så blev man emot höjdarna och solidarisk med potatisskalarna. 1946 dör Per Albin Hansson i en hjärtattack. Mer än någon annan enkelt man har Per Albin Hansson varit med att skapa det Sverige som socialt, kulturellt och ekonomiskt står som ett av de främsta land i världen. Maj flyttar hemifrån och får jobb på ett av de många tidningsförlagen i Klara kvarteren. 50-talet var kul och det var roligt att växa upp i Stockholm. Jag jobbade på C och Teknikens värld och Damernas värld och alla möjliga tidningar. Ja, jag fick väldigt mycket kul jobb fast jag var så himla grön. All the shock hands. Vid 20 års ålder föder Maj dottern Lena. Maj lever aldrig tillsammans med pappan. På ett annat tidningsförlag i Klara jobbar Per Wahlö. En dag kommer han upp på hennes redaktion. Jag beundrade honom väldigt när jag träffade honom. Därför att han var en sån jävla bra författare. Och en väldigt bra journalist. Han hade jobbat först som kvällstidningsjournalist i Malmö. Han var från Lund. Han var född 26. Han kom upp till Stockholm därför att Åhlén Åkerlund fick korn av honom. Åhlén Åkerlund behövde folk och de rekryterade ofta folk från kvällspressen. För det var duktiga journalister på den tiden. Ja, nu vet jag vad jag ska säga. Va? Vi sätter igång. Kanske inte röka på det. Han ville gärna vara en Humphrey Bogart typ sådär med kanna och cig i mungipan. Lite tuff, men det där tog man ju ur honom när man var på tumman. Han var han ju inte sån. Jag har någon slags inneboende dragning till fel killar. Men inte när det gällde Pelle. Sommaren 62 så satt han på ett hotell i Klara och jag satt mitt emot med det vanliga gänget på gamla tennstopet. Jag var den enda som visste att han var där. Han hade fått en beställning på en roman som skulle vara klar till hösten. Då tog han in på det här hotellet mitt över gatan och så satt han där och så skrev han uppdraget, hans fjärde bok tror jag. Så det var lite spännande. Så jag kunde titta ut genom fönstret och se hans hotellfönster kläcka där. Sitter han och jobbar i hemlighet. Och varje dag så lämnade han ner manus till mig. Och ibland fick jag fylla i lite. Vi skulle, eller han tyckte väl att han ville testa lite om det gick och skriva ihop. Min dotter Lena, hon var ju då 6 år. Hon hängde med en kompis ner till deras sommarställe i Halland. Så jag var fri. Jag var ju ensam morsa alltså. Så att det där med att sitta på krogen, det var ju mest på dagarna. Eftermiddagarna när hon var på dagis. Men då var jag plötsligt fri. Och då kom jag ihåg att hela den veckan som Lena var borta så var jag tillsammans med Pelle. Hela tiden. Så man kan väl säga att försommaren 62 börjar vi ha ihop sådär. Här börjar en gemensam resa som kommer att förändra deras och många andras liv.
Pelle började prata om att göra polisromaner med realistisk syn på samhälle och tillvaro och så. Och jag tyckte det var jättekul eftersom jag var så intresserad av verklighetens kriminalitet. Jag läste väldigt mycket om brott. Jag hade haft den här idén själv att man skulle kunna skriva en sociologisk skildring som handlar om polisen och kriminaliteten. Men jag tyckte att det var en för stor uppgift för mig. Jag skulle aldrig orka med det själv. Sen visade sig när Maja och jag träffades att hon också hade ungefär samma tankar om det här. Vi tyckte att den typen av deckare som fanns på den tiden, som var, kan man säga, ren underhållningslitteratur, involverade mycket sällan direkt poliser, utan det var amatörer som hittade lik och löste gåtor. Och vi ville skriva dels realistiska polisromaner om hur polisarbetet verkligen gick till, och samtidigt skildra vårt samhälle så som det såg ut då. Vi såg det som så att den socialdemokrati som hade fungerat i Sverige höll på att ruttna. Och folkhemmet som byggdes upp under vår ungdom raserades sakta men säkert. Och det gjorde oss helt enkelt förbannade. Och vi ansåg att detta var ett brott. Så vi har som underrubrik till böckerna: roman om ett brott. Vi bestämde oss ju för att om den första boken vann gehör, så att säga, så år så skriver vi 10 böcker under 10 års tid. Pelle var ju redan etablerad romanförfattare och jag beundrade honom mycket för det han hade skrivit. Och kände mig så där, usch, inte kan jag det, för jag skrev, hade inte skrivit någon roman precis. Men han, det var ju han som kickade mig. Så, du kan, det är bra. Jag hade väldigt låg självkänsla, måste jag säga. Det fick jag med mig hemifrån, att inte tro på mig själv alls. Men det hjälpte han mig med genom att säga att visst kan du skriva, nu skriver vi skitbra, nu ska vi göra det här tillsammans. Per har skilt sig från sin fru som han har en liten dotter, Anniki, tillsammans med. 1963 flyttar han hem till Maj och Lena och de börjar skissa på sitt stora projekt. Lägga upp struktur, komma på karaktärer. Vi vill ju egentligen inte ha en hjälte utan ett kollektiv som huvudperson. Var och en av de här snutarna som skulle återkomma gång på gång, de skulle ju prata sig igenom liksom. De skulle lära känna dem båda två och ha lite samma uppfattning om dem. Vi tyckte nog att den här mannen, Martin Beck, var egentligen lite för känslig för att vara polis. Vi ville ha honom som en empatisk person, en person som brydde sig. Ja, Kolberg gjorde det till en livsnjutare och han tycker ju om liksom livet, han tycker om mat, han tycker om, han älskar sin fru. Det enda som egentligen saknades på försommaren var själva intrigen, storyn. Och då fick Pelle ett stipendium. Blev lite rik ett tag och då fick vi råd att åka med Diana på Göta kanal. Under den resan kom vi åtminstone på att vi skulle använda båten som mordplats. Det var en tjej ombord. Hon var från Nebraska.
Hon reste ensam. Hon stod ofta i fören och hon hade långt vackert svart hår. Och Pelle spanade på henne förstås. Så jag sa, jag tycker vi mördar henne. Det tyckte jag var en bra idé. Så hon blev Rosanna, denna okända amerikanska. På sensommaren hade jag gjort den här resan. Då började vi strukturera intrigen och historien. Så då hade vi egentligen bara det här som var sin film i huvudet. Så det gick ganska snabbt att skriva Rosanna. Man fick upp liket den 8 juli. Strax efter klockan 3 på eftermiddagen. Det var tämligen intakt och kunde inte ha legat i vattnet särskilt länge. Första kapitlet. Där hittar man henne här. I den här hamnbassängen. Nedanför det stora slussystemet. Och det var Rosanna. Hon hade blivit mördad ombord. Och kastad i. Tio minuter senare begärde stadsfiskalen rättsmedicinsk undersökning. Preliminärt utlåtande av följande lydelse. Döden genom strypning i samband med grovt sexuellt övervåld. Martin Beck satt på den gröna galonbänken i tunnelbanevagnen och såg ut genom det regnstängda fönstret. Luften i vagnen var instängd och kvav och han kände ett lätt illamående, som så ofta på tunnelbanan. När tåget körde in på T-centralen stod han redan vid dörrarna med väskan i handen. Han avskydde att åka tunnelbanan. Han var första kriminalassistent vid stadspolisen och hade tillhört riksmordkommissionen i 8 år. Det fanns folk som ansåg att han var landets skickligaste förhörsledare. Han kunde leva sig in i människors känslor. Det var det som gjorde honom till vad vi tyckte var en bra förhörsledare. Att han kunde locka fram människors sanna jag, så att säga. Därför att han var intresserad. Är det någon speciell sorts mordfall som är särskilt svåra ur kriminalteknisk synpunkt att utreda? Ja, jag skulle vilja säga att det är sexualbrott. Martin Beck såg på mannen som satt ihopsjunken framför honom. Mannen rörde en lång stund på läpparna. Slutligen sa han nästan ohörbart. Hon förtjänade det. Det var hennes fel, inte mitt. Tänkte oss, precis som vi tänkte fram karaktärerna på våra poliser, så tänkte vi också, vad är det för en människa som gör det här? Det var ju en människa som var skadad i sitt sätt att se på omvärlden. Och som hade ett svårt sår någonstans i sig. Och som gjorde att han skyllde det här på något sätt, på kvinnor alltså. Samtidigt som de skriver Rosanna föds deras son Tets. 1964 har de ett färdigt manus. Pella hade ju redan Norstedt som förlag. Så han gick till Lasse Bergström och lämnade vårt första manus Rosanna. Och sa att det här var en kompis till honom som hade skrivit. Och Lasse sa att det här var en jävla bra historia, men nog har du haft ditt finger med i spelet. Då berättade Pella att vi hade gjort det här tillsammans. Hösten 1965 finns boken i handen. Jag kommer ihåg när jag köpte den där så tänkte jag, det är väl ännu en sån där deckare i högen om typ mordet i biblioteket och sådär. För man var ju väldigt engelsk influerad vid den här tiden.
Han skrev så här Agatha Christie och Dorothy Sayers typ. Och massa konstiga privatpersoner som löste brott. Men då var det en god vän som sa till mig att det ska du nog inte tro, så för att det är någonting helt annat. Så det måste du läsa. Du kommer att gilla. Och jag var ju redan då yrkesverksam som brottsforskare, så att jag gjorde ju det då, lite motvilligt. Och insåg att det här är någonting helt annat, någonting helt nytt. Och en faktiskt närmast dokumentär beskrivning av ett typiskt sexualmord med okänd gärningsman. Och sen var jag ju fast då. Plötsligt så ser vi polisens arbete med Sjöwall Wahlöö och med Rosianna. Så började ett nytt kapitel skrivas, väldigt avgörande. Läsare som är vana att läsa den mer traditionella formen av deckare. De tycker inte vi är riktigt så mysiga och tycker det är för mycket våld. Vi fick också kritik för att vi blandade in för mycket privatliv, för mycket humor. Att en kriminalroman skulle vara strikt och hålla sig strikt till polisarbetet eller till brottet. Med Rosanna bryter Maj och Per mot många regler om hur en deckare får se ut 1965. Det finns gott om kritiska röster, men också många som gillar boken, särskilt yngre. Deckaren har fått en ny läsekrets. Maj och Per fortsätter med sitt gigantiska projekt. Vår avsikt var ju också att skildra hur ett samhälle utvecklades under ett decennium, under en period på 10 år. Vi plockade in saker som skedde just under den tid vi skrev boken. En ny långtidsutredning har lagts fram idag och den förutser snabba ekonomiska framsteg under 60-talets första hälft. Det konstiga var att vi inte var dubbelrädda. Alltså, rätt som det var så var mitten av stan en stor grop. Det ska effektiviseras till varje pris. Tunnelbana och trafikleder ska dras rakt genom Klara kvarteren. Husen måste bort, allihop. Stora delar av Stockholm City kommer att försvinna. Bland annat Majs barndomshem. Vilka fantastiska möjligheter framtiden erbjuder. Det är alltså växer fram en ny bebyggelse. Med ändamålsenliga kontorshus. Bara på 10 år. Kommer produktionen att öka med över 50%. När det är färdigt det hela, vilket tar mycket, mycket lång tid, så räknar vi med att det ska vara både bra och vackert. Stockholms innerstad raseras lika mycket som de städer i Europa som drabbats värst av bomber under andra världskriget. Det började då, alltså man såg begynnelsen på det här cyniska, omänskliga, inhumana samhället som tyvärr existerar idag. Och det vill vi beskriva på vårt lilla sätt. Martin Beck, han blev vår, så att säga, titlugg ut mot det här samhället. Maj och Per har blivit förtjusta i Ungern och låter Martin Beck resa bakom järnridån i sin nästa bok, Mannen som gick upp i rök. Så vi åkte dit, satt oss på ett hotell, hotellet Duna, och skrev den här boken. Martin Beck kände att det var slut. Åtminstone i det allra närmaste. Hans sista medvetna tanke var att han skulle dö här på en kaj i en främmande stad. Sommaren 1966 föds deras andra son, Jens. De har lämnat in manus till Mannen som gick upp i rök och sätter genast igång att diskutera nästa bok. Alltså vi hade ju alltid i bakhuvudet idéer och funderingar om nästa bok vi skrev igenom året. På något sätt så gick ju större delen av året åt till att låta den här historien växa fram.
Från vårt fönster på Sveavägen så ser man den balkong som blev uppslag till vår nästa bok. Själva skrivandet kunde ibland inte ta mer än en månad. För att då var allting färdigskisserat, så att säga. Så vi behövde inte så lång tid på oss. Så när barnen hade somnat så satt vi mitt emot varann vid skrivbordet. Och så bestämde vi vem som skulle börja, eller så var det någon av oss som bara satt igång. Det där att man satt med sitt kapitel och inte pratade och inte diskuterade under skrivandet, det var väldigt bra, därför att på det sättet så kände man det här, nu sitter jag här i min ostkupa och tänker och formulerar och behandlar den här händelsen som jag skrivit bara 3-4 rader om på mitt sätt. Och sen skrev vi ju för hand. Så när jag hade skrivit mitt så skrev Pelle rent på maskin. Och tyckte han att det var något som var lite dumt formulerat, så ändrade han det med min redskap och godkännande. Och jag gjorde likadant med hans texter. Så när boken var färdig skriven på maskin så var den i stort sett också färdig redigerad, kan man säga. Då hade vi börjat sakna en polis som var lite mer busig än Kolberg. Kolberg är ju lite mer lössläppt än Martin Becker. Men vi ville ha någon som bröt mot regler. Han har tagit på sig inbrotten hos Lindén och Hansson. Alltså den där jäpen, han skallade. Han gick rakt in i betongvägen. Helt patetiskt. Mordet då? Nej, det nekar han till. Men du kan ju ta en sväng med honom. Hej. Ja, överhuvudtaget så beundrar jag att man inte alltid gör som Svensson ska. Utan civil olydnad är väldigt uppfriskande. Och det kör han ju med, fast polisiär olydnad, kan man säga. Ni hade stannat vid en korvkiosk! Jag blir förbannat trött på dig, din jävla likpackare. Jag snackar du nu, eller så kör jag upp ett altarljus i arslet på dig. Nu ska du ta med fan! Gunvald! Utanför Förenta Staternas ambassad, på Strandvägen och längs de gator som förde dit slogs 412 poliser med ungefär dubbelt så många demonstranter. Poliserna var utrustade med tårgasbomber, pistoler, piskor, batonger, bilar, motorcyklar, kortvågsradio, batterimegafoner, kravallhundar och hysteriska hästar. Demonstranterna var väpnade med ett brev och pappskyltar som allt mer tenderade att lösas upp av det strömmande regnet. Kravallerna rullar längs Stockholms gator samtidigt som följande händer i fiktionens värld. Kristiansson kikade ut i regnet. Ja, så han resignerat. En buss har kört av vägen, en sån där med två våningar. Och lyset är tänt, sa Kvant. Och framdörren står öppen. Kliver och titta. Already on page 6 the comedy starts, and it's these lazy cops who aren't where they should be, and they're of course completely freaked out that somebody has just machine gunned 10 people to death in a bus, and they proceed to go in and completely ruin the crime scene. Gunvald Larsson blängde på dem i drygt en halv minut. Sen slog han högra handflatan i bordet och ropade: Ni gick alltså upp bägge två. Hur i helvete kunde ni vara så korkade? Vi gick upp från varsitt håll, sa Kvant defensivt. Jag gick upp där bak och Kalle tog framtrappan. Så att inte den som fanns där uppe skulle kunna komma undan, förbättrade Kristiansson. Men det fanns ju för fan ingen där uppe. Det enda ni lyckades med var att fördärva vartenda fotspår som fanns i hela den förbannade bussen. Sen när vi var klara med en bok och hade lämnat den till förlaget, då kastade vi oss ut i nöjets virvlar tills vi fick dåligt samvete och satte igång med nästa bok.
skrev på nätterna ju. När man kom hem från skolan så låg de och sov. De var ofta vakna när man liksom skulle gå till skolan, så var de fortfarande vakna. Och fick man väl någon frukost, och sen så gick de och la sig när vi hade gått till skolan. Ja, man kan tänka en sån här situation. Vi sitter en natt. Jag sitter och stickar. Pelle sitter och bygger små modellbåtar. Och jag stickar lapptecken eller något sånt. Och så säger vi ingenting. Vi dricker te, vi röker. Och så plötsligt kastar Pelle över pappret. Och pennan börjar gå. Och så får han ett smil sådär. Och sitter och småskrattar. Och jag blev alldeles ifrån mig av avundsjuka. Jag kom inte igång. Och jag tänkte, vad fan, han sitter och har roligt dessutom. Nu skriver han om kul. Och då kan det hända att jag kanske bara skriver några rader den natten. Och han skriver ett helt kapitel. Och sen när jag ska skriva ut det nästa dag så förstår jag precis vad det är han har skrivit. Som han tyckte var så roligt. Det var väldigt kul. Och sen när vi kom hem, jag och min bästa kompis Annika. Så när vi kom hem så var vi hungriga, så var ju inte de vakna. Så då gick vi in och knackade på dörren och sa att jag är hungrig. Så, jaha, och mamma liksom letade upp sin plånbok och så fick vi en femma. Och det var ju jättemycket pengar på den tiden. Och då gick vi ut och köpte någonting. Och det tyckte min kompis var så himla kul. Så hon ville ju ha det så, medan jag ville ha det som hon hade det. Med en mamma som var hemma och en pappa som gick till jobb. Och de hade ju sånt där riktigt familjeliv liksom. Så att jag tyckte väl inte det var så himla kul, tror jag. Det var rätt så ensamt. Det var ju aldrig det där att vi satt liksom och åt frukost tillsammans. Det hände inte. Och det kunde jag ju sakna förstås, att man hade en familj så här som fungerade som normala familjer. Det var ju inte kul att vara morsa och ägna sig så mycket åt jobbet som vi gjorde. Så att antingen lämnar vi bort dem eller lämnar vi bort oss själva. Så var det ganska långa perioder som jag inte träffade mina barn. Min egen favorit är den som ligger mitt i, den femte romanen. Den heter Brandbilen som försvann. Det är ju en alldeles fenomenal historia, och man kan säga så här, det händer egentligen ingenting i boken. Och det är hela tiden oavbrutet spännande. I det här rekordåret när Sveriges tillväxt är fullkomligt svindlande och miljonprogrammen, och så fanns det ju sprickor i muren. Och det var precis som om Maj Sjöwall och Per Wahlöö på något sätt vidgade sprickorna. Började titta in noga och döljer sina bakom. Cirka 500 000 lägenheter rivs sammanlagt i Sveriges städer. Samtidigt råder det bostadsbrist. Man beslutar att bygga 1 miljon lägenheter utanför städerna. Det är väl antagligen så att de som planerar de här förorterna, de har väl aldrig kanske själva upplevt och bott så här. Det är väl hemskt svårt för dem att sätta sig in i hur isolerat det kan bli. Socialdemokratin blev självgod, och den spolade ut bildningen och kunskapen och idéerna om empatin och solidariteten. Med avloppet på något sätt. Vi har ett mycket större antal mod. Här har vi ju det ganska klara egendomliga förhållandet att ju mer vi tjänar, ju bättre ekonomiskt vi får det, ju mer sker vi. Det är väl dråk och så vidare. Biltjuvar, lägenhetsbråk. Vi har ett mycket större antal rån i bank- och postlokaler. Att de är ju mer och mer beväpnade och tar ju mindre och mindre hänsyn till oss. Nu när det gäller speciellt rånen, så förmodar jag att det igen har att göra med urbaniseringen och de ökade stresssituationerna. Det började ju polisen, så förstod man ju inte riktigt att det var så hårt som det är. Jag skulle förmoda att vi här har fått en större grupp av
socialt utslagna personer. Martin Beck, han blir mer och mer desillusionerad över vart alltihopa håller på att verka. Alltså. Och trots att han inte är speciellt politisk så ser han ju ändå ett samhälle som är på väg att bli mer och mer inhuman, alltså omänskligt helt enkelt. Vi ska bara ta några detaljbilder ifrån Knut. I fallet i vissa rubbningar. Vi tittar lite grann på henne innan vi flyttar. Ja. Vi levde med de här gestalterna som vi hade skapat, Martin Beck och hela gänget. Klart att vi la in väldigt mycket av oss själva i våra figurer. En liten bit här och en liten bit där. Och jag tycker nog att Martin Beck är rätt mycket mer av mig än av Pelle av någon anledning. Jag vet inte riktigt, men jag tycker att han var den som för mig var lättast att förstå. Att lägga in karaktärsdrag och så. Kvinnliga författare, de hade ju betraktats med misstro sen de började skriva. Och jag tror att Maj drabbades lite av det. Per var en etablerad författare. Hon var 10 år yngre och hade mer hållit på med redaktionsarbete och sånt. Så det var väl rätt många som helt enkelt av strikt patriarkaliska skäl misstrodde Majs del i Sjövall-Valle-projektet. Att hon bara var en täckmantel och att det var Per som skrev allt. Men det är bara att gå till handskrifterna på KB och kolla. Det har inte jag tittat på. Sen jag antagligen packade ihop det och slog ett snöre om och la det i en låda. Det är roligt här faktiskt, för här ser man att du har skrivit och så tar Pelle över mitt i en mening. Ja. Jo, men det kan vara, du vet, antingen att jag tar hand om något barn eller att det ringer något och så säger jag bara, men fortsätt. Jag har ändå ingen flyt. Så poliserna uppträdde väl bryskt och tänkte sorgset att de inte skulle. Ja, så där kunde vi göra. Martin Beck är kommissarie i Riksmordkommissionen i Stockholm. God dag, sa han till sig själv. Han svarade inte. Det är kul att se det här i ett växelbruk. Nu har Pelle avslutat den där. Ja, och så kommer din här med Martin som dyker upp. Ja. Om detta visste Martin Beck ingenting. Nej. Och sen kommer Pelle här. Mm. Vi åkte bort för att skriva den här boken. Blev bara en teckning över Savoys matsal. Efter en månad i Portugal. Sen fick vi skynda på att skriva. Och så slutar den. Martin Beck, kriminalkommissarie, mådde definitivt inte bra. Böckerna kommer ut i USA och får ett oerhört fint mottagande. 1971 tilldelas de det mycket prestigefyllda priset Edgar Award, världens bästa deckare, för den skrattande polisen. Sjövall Valö är de enda författare som inte skriver direkt på engelska som har fått Edgar-priset. Sveriges världsberömdaste författare, utmärkta på det sättet, har väl varken Per Lagerkvist eller Vilhelm Moberg eller Astrid Lindgren eller någon annan svensk författare blivit. Den skrattande polisen blir också amerikansk film med Walter Matthau som Martin Beck. Jag läste ju böckerna i fängelse. Jag hade inte läst dem tidigare för att jag föraktade deckare. Anledningen till att jag själv till slut måste läsa deras böcker var att det blev en social
brist att inte ha läst de här böckerna, för att de dök upp i konversationen i vilket socialt sammanhang man än befann sig. Hade man inte koll på Kolberg och Beck och Gunnar Larsson och de andra, så fick man sitta tyst stora delar av konversationen på fest eller middag eller så. De blev både hyllade och kritiserade för sin speciella stil. Ett journalistiskt kortfattat språk. Som inte var till för bildade människor bara, utan som skulle vara både lättläst, underhållande och spännande. Och samtidigt baka in ett budskap. Det ska glida ner lätt, som att äta tårta med lite malört i. There's a scene in The Abominable Man that I love where this the rather dull cop is on a day off and they visit him and he's wearing his uniform on his day off and he says, I always wear my uniform, I prefer it. And just in those few words, they've created a character that could have taken another writer pages and pages to create. Är du ledig då? Ja. Jag har uniformen på för det mesta. They are superbly written, superbly imagined. You get the feeling that they knew people very well and had observed people very closely. Jag är ju jätteförtjust i Mannen på taket och Widerbergs film som är baserad på den här boken. Det är ju den åttonde delen i den här stora serien. Den ska bestå av 10 delar. Nu börjar den lida mot slutet. Under 70-talets första år skrev de Det slutna rummet. Det är först när deckarförfattare har riktigt gott självförtroende som de vågar ge sig på den klassiska gåtan med ett mordoffer i ett inifrån låst rum. Och vid det här laget är verkligen självkänslan på topp. Livet leker. De står nu redo att avsluta sviten med flaggan i topp. Vi mådde så bra då. Vi var tillsammans jämt. Och vi reste så mycket vi kunde. Vi upplevde saker tillsammans. Vi hade väldigt kul. Men Per har sedan en tid haft regelbundet återkommande magsmärtor. Och i perioder har han svårt att äta och går ner i vikt. När de så ger sig i kast med sin 9:e bok, med den tveeggade titeln Polismördaren, är Per så sjuk att utgivningen fördröjs 1 år. Han led av en sjukdom som nu går att bota, men då var dödlig. Så egentligen var han kanske mer än jag förberedd på att det inte var så lång tid kvar. Jag kommer ihåg när han kom hem från sjukhuset och hade varit intagen flera gånger. Jag hade uppsökt flera olika läkare, mediciner och kirurger och något annat. Pelle och snokade helt enkelt i sköterskornas rum. Hittade läkarrapporten. Där stod det dödsdömd, fast på latin. Mortibat. Och när han kom hem och berättade det så blev man ju inte så jävla glad. Men jag hoppades ju att man skulle komma på något sätt att fixa det här.
Deras gemensamma skrivande liv har så ofta haft med resor att göra. Men den resa de 1974 företar sig kommer att utspela sig på den sköra tråd som håller Per Wahlöö kvar vid livet. De ger sig av till Fuengirola i södra Spanien för att skriva klart det som kommer att bli Pers litterära testamente. Det är en kamp mot själva tiden. Själva terroristtemat och det som var viktigast, det är mest av det skrev Per. Och det präglas nog rätt mycket av att man känner att han inte bara vet att bokserien är slut, romanserien är slut, utan också han. Vi har ingen planering efter den här tionde boken. Har du något arbetsnamn den sista boken? Bara, nej, det har den heller inte. Vi bara hoppas att kunna skriva den. Och det kan visa sig svårt nog. Han var ju väldigt ung, han var bara 48. Han skulle fyllt 49 den sommaren när han dog på sjukhus i koma. Det osannolika att Per blev sjuk mot slutet och dog precis innan den sista boken var utgiven. Det var nästan som en... som om allting var förutbestämt på något rätt mystiskt sätt. Hela det här ganska lyxaliga projektet fick en väldigt tragisk ände. Det går inte att beskriva. Det går faktiskt inte att beskriva den där först plötsliga känslan av att jaha, nu har det hänt. Och sen den här långa tiden när man ska vänja sig av vid att det ligger en människa bredvid en eller någon man kan prata med som är en del av en själv. Det är en lång process. Och jag hade ett knasigt år det året efter hans död. Jag tappade bort halva mig själv och resten hade krackelerat på något vis. Och när man förlorar den människan som står en väldigt nära så tar han ju med sig så mycket av allt det där som vi hade tillsammans. Det går ju inte att prata med någon som jag pratar med Belle. Så på det sättet så skiktas man som person långsamt sönder. När hela projektet hade tagit den här tragiska vändningen att Per blev sjuk och dog, så hamnade Maj i ett väldigt besvärligt tillstånd när hon inte tjänade några pengar. Och det fanns liksom inga pengar att få från den gamla sviten heller. Och hon flyttade utomlands och levde under rätt knappa omständigheter. Och försvann lite grann. Sen gick hon ju in i den mörka tiden i en värld som hade glömt bort henne i stort sett. Då när Pelle hade dött och böckerna var klara, då lämnades jag liksom där hen. Pelle hade lämnat mig förlaget, var inte intresserad särskilt mycket längre. Jag hade mina översättningar. Lena hade vuxit upp och flyttat hemifrån. Och pojkarna blev större och större och levde sina liv. Så att så småningom så blev ju livet sånt att jag levde ensam. Egentligen svensk författare som kunde leva på att vara författare. Det är först efter 80-talet.
Jag har aldrig haft en tanke på att jag skulle kunna bo i en villa. Eller att äga en bil, alltså som inte var skrotfärdig. Men jag måste säga det att jag är glad att jag har kunnat. Ända sedan första boken så har jag inte behövt vara anställd någonstans. Jag har varit en fri människa. Visserligen etappvis oerhört fattig människa. Med stora ekonomiska bekymmer. Och legat mycket vaken på nätterna och snurrat och tänkt hur hyran ska betalas. Men jag har varit en fri människa. Så det är jag tacksam för. Min frihet. Den svenska deckaren ligger i träda under många år. Men 1991 kommer den första av Henning Mankels böcker om Wallander, som blir väldigt populära, inte minst i Tyskland. I slutet av 90-talet och början av 2000-talet kommer fler skandinaviska kriminalförfattare som också når internationell framgång. När den svenska deckarboomen kom och när författarna faktiskt började bli internationella och tjäna pengar och få agenter och allt det där, då var ju Maj fortfarande i skuggan helt och hållet. Men när den skandinaviska deckaren når oanade höjder en bit in på 2000-talet börjar man äntligen diskutera den moderna svenska deckarens ursprung. De allra första böckerna inom genren, Roman om ett brott, av Sjöwall Wahlöö. Och så småningom får Maj en agent, vilket resulterar i att böckerna ges ut på nytt runt om i världen. Den här gången med förord av vår tids ledande deckarförfattare. Serien om Martin Beck får en global revival. Som resulterat i att hon reser runt en hel del i världen och även nog tjänar lite pengar till slut. Ladies and gentlemen, my Cheval. Jag tror att hon ser på det med stor ironi. Som om det är någon slags ödets ironi att hon lyckas hänga i så länge, snart 80 år. Och nu har fått någon slags genomslag igen. Jag tycker alltid jag ser det där lite ironiska leendet när hon kliver in i ett intervjusammanhang eller ett offentligt sammanhang. Det är skönt. Jag har hjälp med allt som handlar om siffror och papper. Och det känns så skönt. Så det är det bästa som har hänt mig senare år. Är du från polisen? Ja. Välkommen. Ni är omhållen. Thomas Alfredsson har hört av sig till Maj för att bolla lite idéer inför en eventuell internationell filmatisering av Rosanna. Vad fin jacka du har. Ja. Boken som Thomas själv är närmast besatt av. Filmen ska utspela sig i 60-talets Stockholm. Man tänker sig att en utländsk publik ska se det här, så vet de kanske inte automatiskt vad Göta kanal är. Nej, det har du rätt. Och det måste man på något sätt få. I have met Paul McCartney, I've met President Clinton, I've met President Obama. Four times, but fitting right into that level of delight for me personally is to meet Mai, who has been since I first read her books in 1976, and since then she's been an enormous hero of mine. The Martin Beck character was brand new. It was really an invention, I think, by those two. They invented a new character or a new style of crime fiction. Martin Beck was the grandfather of a whole bunch of great books that came afterwards. Martin Beck opened my eyes thinking about becoming a writer. This idea that you can have a wonderful entertainment, but you can also deliver a message. Well, I think these books are the first great police thrillers. If you look at the kind of contemporary novels today, the policiers, they have really kind of picked up what the Beck books did and kind of
run with it. But these were the first books that did it. And in fact, what's strange is that these were the best books that did it. This was a new thing for me. And I'd never really read anything like it. The true procedural, that was a new form for me. Jag tror att all kunst bygger på tradition, alltså står på skuggorna på de som har gått föran. Och för skandinavisk krim så står vi nog först och främst på skuggorna till Maj Sjöwall och P. Wahlöö. Till och med de som inte har läst Sjöwall och Wahlöö står på de skuggorna där utan att veta det, för de kanske är inspirerat av författare som är inspirerat av dem. Den 25 september 2015 fyllde Maj Sjöwall 80 år. Och efter ett helt liv som inbiten stadsmänniska har hon nu flyttat till landet, till den lilla ön Ven utmed den skånska västkusten. Jag vill ha lite lugn sista delen av mitt liv. Och första oktober flyttade jag in här. Så nu har jag det så bra. Som man kan ha det, tycker jag. Det här är ju en fantastisk plats att åldras på. Pelle saknar jag. Men jag snackar med honom fortfarande. Han finns där, hans synpunkter. Hans kommentarer och sådär. Dyker upp när jag själv säger något. Ja. Det där skulle jag vilja.